Voiceover. En idrott med fart, taktik och hårda tag. Vi pratar om rullstolsrugby. Rugbysal. Deltagarna kraschar in i varandra. Passar fotbollen vidare. Rullstolsrugby är en idrott för dig som har en rörelsenedsättning i armar, händer, ben eller bål. Man spelar i lag och det går ut på att få bollen förbi motståndarens mållinje. Den som har bollen måste studsa eller passa bollen inom 10 sekunder. Det försvarande laget får krocka och tacklas för att stoppa motståndarna från att göra mål. I rullstolsrugby används en boll och man tar sig fram i specialbyggda rullstolar som är gjorda för att tåla det hårda spelet. Hårdaste passet hittills. En kall dusch när du kommer hem. Det krävs smart spel. Samtidigt som det är en actionfylld idrott. Deltagarna kastar upp bollarna i luften. Parami av Parasport Sverige.